Det finns tiotusentals personer som lever i hemlöshet i Sverige. Idag ska ni få träffa tre av dem. Jag ska nämligen med hjälp av proffskockar återskapa deras gamla favoriträtter som de inte ätit sedan de var unga. Kan man med hjälp av mat färdas tillbaka till en annan tid? Och vad händer när man minns tillbaka? Saknar du den? Ja, för fan, klart jag gör det. Och så kommer jag ge var och en av dem en personlig överraskning i slutet. Rena rama galenskapen. Och först ut ska ni få träffa Thomas. Då står vi här med Thomas. Tja. Du backar sakta ifrån mig hela tiden. Skulle man kunna få be om lite mer närkontakt? Okay. Du kommer för långt bort. Shit. Men du Thomas, vi har ju lite planer idag. Ja! Vi ska ju återskapa en rätt du har inte ätit på väldigt, väldigt länge. Nej, och jag är så jävla hungrig. Men innan vi drar dit så tänker jag att jag skulle vilja se liksom din, en del av din vardag som hemlös i Sverige 2022. Ska vi dra då och se hur du bor just nu? Ja, en vanlig missuppfattning är att alla hemlösa sover på gatan, men det stämmer inte riktigt. Tack vare Stadsmissionen och socialtjänsten finns det olika tillfälliga alternativ. Och Thomas, han sover just nu på ett sorts härberge utanför Stockholm. Här bor du. Stig på. Ja, men det är som små historier, varje liten grej vi kan se. Ostbågar. De checkade upp igår. Blev det middag i år det här? Typ, ja. Satt du i sängen? Ja, jag låg i sängen. Du låg i sängen? Tittade på tv. Och tittade på tv? Vet du vad jag tror? Jag har en teori. Ja. När det är rörigt i ens liv, då blir det rörigt runt omkring. Är det någonting man helt enkelt bara vänjer sig med? Ja. Ja. Så här såg det aldrig ut när jag jobbade. Finns inte fast på kartan. Det här kommer ju att synas utåt. Och jag vill ju säga till... min dotter att... att det här speglar inte min personlighet. Alltså jag har blivit den jag... De män... Jag hatar män som till... Ser de på tv så fucking hatar jag dem och ser jag likadant. Så det är klockan jag hör upp och bara, what the fuck, vad fan hände? Mm. Alltså jag har ju begått det största sveket en förälder kan göra. Thomas växte upp i en ganska trygg miljö, men när han i 29 års åldern började träna bodybuilding erbjöds han amfetamin. För det skulle göra kroppen mer slim. Ja, men jag amfetaminet i början därför att det dämpar aptiten. Jag deffade på det som det kallas för. Det blev slutet på Thomas liv som en vanlig Svensson. Så på ett år så gick jag från normalt fungerande person till fullfjärdad narkoman. Nu har han levt som hemlös i många, många år. Men det finns en maträtt Thomas alltid längtat efter att få äta igen. Hemma hos hans gamla kärlek 30 år tillbaka brukade han äta en österrikisk maträtt som påminner honom om ett tidigare liv. Och nu ska den återskapas av Thea Malmegård, ägare av restaurang Doma och tveklöst en av Sveriges skickligaste kockar. Tjena Thomas. Hej Thea. Berätta, vad ska jag få laga? Österrikisk husmanskost gissar jag. Jag frågar ju inte, men vad jag minns, surkål och köttfärs biff och till det då paprikabaserad sås. Har du någon aning om vad det kan vara för rätt? Av det du berättar så får jag en bild framför mig av någon typ av mjukt bröd, ungefär som ett hamburgerbröd. Och smetana tror jag, då är vi lite Österrike. Och... Låter det här som någonting som att det kan ha varit det? Oh ja! Men då försvinner jag in i köket och ska försöka återskapa ditt härliga minne. Och vi går och sätter oss. Ja! Hejdå! Det här ska bli skickligt. Du har väntat i 30 år. Ja. Nu är det dags att äta den här rätten. Jag har aldrig varit så här hungrig. Varför tror du att just den här rätten har ätit dig fast så mycket just? Jag var tillsammans med mitt ex och hennes mamma och pappa bodde i Huddinge. Hon är väldigt familjär. Så vi åkte ofta dit på helgerna. Och då visste man ju att hennes mamma lagade mat. Och hon är väldigt duktig på att laga mat. Påminner dig den här rätten om liksom en väldigt lycklig del? Ja, men det är klart. Det påminner ju om en del där man kunde ha lyckats som idag har blivit misslyckande. Om så menar... Jag är verkligen exalterad. Jag kommer bli... Du vet, när man ser någon som tycker väldigt mycket om, så här, det pirrar i magen, det kommer upp. Tror du det? Ja, det, jag vet.
Vad är det du minns av smak? Av smaken? Vi hamnar i det existentiella, vi hamnar i kärleken. Mm. Det är min stora kärlek. Hej! Kolla värst! Seriöst! Fyfan! Jag vill... lukta seriöst! Känner du igen lukten av dofterna? Vet du, allvarligt det gör jag. Ja, vi kör. Ja, ett, två, tre. Mm. Jag känner sjukvården. Ja, man kan ju inte resa i tiden. Men jag hade det gått så hade jag varit där igen. Tiden från 94 till 98. Det är den bästa tiden i mitt liv. Saknar du den tiden? Ja, för fan. Klart jag gör det. Vad är det som gör att du saknar tiden? Ja, men vad fan sitter det här idag? Vad fan är jag någonstans? Du har ju ditt framför dig. Mitt har ju fucking passerat då. Det är ju som min dotter. Jag kan inte göra om det. Jag kan inte krympa henne och skapa minnen. Mm. Som man vill ha. Som man ska sitta och prata om på gamla dagar. Det känns som att du har, att det är kanske det du saknar mest på något sätt. Ja, men jag saknar min familj. Men jag får inte åka dit för jag är fucking narkoman. Jag har faktiskt en sak kvar. En liten överraskning till dig. Mm. Apropå ditt stora dansintresse. Ja, om det är någonting man ska veta om Thomas så är det att han älskar att dansa. Under vårt möte dansade han nästan hela tiden. Och hans stora dröm har alltid varit att någon gång få uppträda framför publik. Här ute så spelar de in Let's Dance. Och ikväll så ska du få dansa inför publiken på Let's Dance. Nej. Seriöst? Nej. Är det bättre än amfetamin där? Samma lika. Ja, men det, nej, nu är det ju det va? Eftersom jag håller på så jävla länge. Ska vi gå in och köra här? Ja! Här inne är själva. Om du bara... Jesus. Oh. Kort avbrott för att berätta att det här avsnittet är i betalt samarbete med Doug Drinks. Dag, det är en vegansk potatisdryck som passar till alla tillfällen. Det kan vara i cornflakesen på morgonen, i kaffet, i pannkakorna, när som helst. Eftersom Dag är gjort av potatis har det dessutom väldigt lågt klimatavtryck. Och det bästa av allt, och det här tycker jag är läckert, det är en svensk uppfinning. Eva, du är ju forskare. Det var du som kom på den här briljanta idén som nu liksom tar världen med storm. Jo, det känns alldeles utmärkt. Alltså, potatis är ju en jättebra gröda. Och den har ju, alltså, den har ju protein som är allergenfritt. Och sen har den ingen laktos, ingen soja. Du är ett geni, människa. Ja, visst är jag. Den är klimatsmart, den är nyttig och den är mumsig. Så nästa gång du handlar, prova Evas lilla uppfinning, Doug Drinks. Thomas, jag tänker det är dags för lite smink. Rycker du näsor här också? För jag har... Thomas, be inte om för mycket nu. Du får lugna ner dig. Helt ärligt, Thomas. Hur nervös är du 1-10 just nu? Nu? Ja. Lite pirr i magen. Du har blivit tystare och lugnare än vad jag är van vid. Då är vi klara, Thomas. Nu ska vi gå ner mot till studion där du ska dansa. Här inne är själva. Om du bara... Jesus. Wow. Okej. Okay. Jesus. När blir det då ungefär? Alltså det blir typ 5 minuter. Kan jag nog 5 minuter? Jag har den senaste veckan lärt känna en hemlös man. Han har aldrig gått på några fina dansutbildningar. Han har aldrig dansat inför publik egentligen. Men hans stora dröm,
har varit att få komma hit och uppträda för alla er på den här scenen. Så jag vill att ni ger en varm applåd till Thomas! Medan Thomas dansar vidare i livet ska vi träffa en ny person. Nämligen den bluesälskande basisten Hasse som tidigare var taxichaufför. Nu har han varit hemlös i 5 år men det finns en rätt han åt 1983 som han alltid velat äta sedan dess. Hur sammanfattar man Hasse på 10 sekunder? Ja, på 10 sekunder det grejer jag nog inte jag, men jag är en ganska hopplös typ. Jag har ingen jobb, jag har ingen bostad. Jag tycker inte du verkar särskilt hopplös. Tycker Nej. Du verkar jävligt trevlig? Det försöker jag vara. Ja, det funkar för mig. Vad är dina förväntningar? Vad känner du? Det ska bli väldigt gott. Alltså. Jag har nog nästan varit lite nervös. Jag har inte kunnat sova än. Du har inte kunnat sova än? Faktiskt inte. Ska vi bara kila upp till Filip? Och... Ja, det tycker jag. Filip, det är han en hjälte. Ja, ja. Kom så drar vi. Här bor han. Filip Poon, den begåvade kocken som ska laga din mat. Hallå! Halli, hallå! Hallå, hallå. God dagens, hej! Yeah. Okej, du säger exakt vad är det du vill äta? Vad är det du vill att jag ska göra? Kroppkakor. Oj, den gamla klassikern! Men Hasse, hur åt du den här rätten? Alltså, hur minns du den? Jag minns den som restmat faktiskt. För att de ska ha svanat och sen att man delar dem och steker dem. Och sen då, lingon. Det är ett måste. Det går ju inte annars. Och jag vill ha rörda lingon. Jag har gått om grejer nu, så jag tänker att jag drar in till köket och sätter igång. Lycka till, Filip. Vi hejar på dig. Jag tror på dig. Du börjar bli taggad. Ja, jag är hungrig faktiskt. Jag hoppade över lunchen idag för att jag skulle få kroppkakor ikväll. Är det så? Japp. Berätta om ditt minne kopplat till den här rätten. Det var jag träffade en tjej 82. Ett år senare ungefär så skulle jag bli middag hos hennes mormor. Och det såg så jäkla äckligt ut det som hon hade på bordet. Men eftersom jag är väldigt frustrerad med det så provar man. Och det har blivit min favoriträtt på något sätt. När man tänker tillbaka på det så man var ju... En snorunge som inte visste någonting om någonting. Men den här dagen hemma hos hennes mormor så fick jag lära mig vad kroppkakor. Se där då, grabbar. 2 stycken klassiska kroppkakorätter. Hur fan har gått det här? Det var det. Vad får du för minnen när du äter det här då? Tänk på kroppkakor. Min barndom har varit väldigt lätt för mig. Alla tror att det kommer att bli så bra. Och du kommer att... För att jag kämpar för lite för att det verkligen skulle kunna bli så. Om någon hade påstått att jag skulle bli bostadslös på äldre dagar. Ja, det hade jag bara skrattat åt. Men det fanns liksom inte i min sfär på något sätt. Utan... Sånt kan hända vem som helst. Drömmarna idag, om man säger, de är ju av en helt annan sort. Liksom. Att få spela så mycket bas som det bara hinns med. För det är oförskämt roligt. Är det liksom det roligaste du vet i livet att få stå och spela blues? Utan det så då... Vad hade du gjort annars? Ja, det är just det. Jag hade ju inte haft något att se fram emot. Jag hade gått under, tror jag. Så att jag hade nog inte levt idag, tror jag inte.
Vad är det som får dig att drivas framåt i livet just nu? Det är fredag och lördagkvällar när jag spelar bas i Gamla stan. Vem är din favoritartist då? Det finns en kille, han heter Harmonica Henry. Han är helt osvarbar. Men sen Louise Hofsten. Jäkligt bra låtar och framförallt väldigt bra produktioner. Och hon kommer ju från Östergötland också, vilket jag också hör. Det är lite roligt. Jag är ju lite sugen på att få hänga med dig på en blueskväll. Ja, det är bara att komma ner. Jag är där varje fredag och lördag. Det är lördag nu och här på Santa Clara Beer House har Hasse kommit in. Han står där nere nu och gör sig redo att spela blues. Jag behöver inte förklara återigen hur mycket det här betyder för honom. Men det är en sak Hasse inte vet, och det är att jag har ringt in blues-ikonen Louise Hofsten. Hon ska komma hit och överraska Hasse när han står där nere och jammar. Ja, Louise Hofsten är en legendar. Hon har varit aktiv inom musiken i över 30 år och har blivit en av Sveriges största bluesartister någonsin. Jag tänker att vi kan börja gå neråt. Ja, men det blir jättebra. Nej, men det här är ju skitspännande och han vet inte någonting. Han har ingen aning om att du kommer. Åh, herregud. Nu börjar folk titta. Nu ser folk. Nu är Louise Hofsten på ingen. Hej! Gillar ni Louise Hofsten? Kolla stämningen i lokalen när du kommer. Hasse spelar bas där inne just nu. Ja, han spelar skitbra. Jäklar. Jag hade ingen aning om vad jag förväntade mig liksom. Gud vad spännande. Som vi har utlovat så ska vi faktiskt ha lite gästartister ikväll också. Och det är faktiskt inga dåliga gästartister vi pratar om här. Faktiskt ikväll kommer självaste Louise Hofsten och kör med oss här. Den stora blå. Tack snälla, det är då om du bara visste vad det värmde. Jag måste berätta en sak, för vet du vad? Antingen 69 eller 70 eller något sånt, då lekte du och jag. Är det sant? Jajamän. För din pappa var och spelade på en julfest och du var med. Och jag har önskat nu i 40 år ungefär att jag skulle kunna få berätta det för dig. Ja, men vad underbart, vilken historia. Och jag är stolt över att ha fått göra det. Det är jag också. Vad kul att få höra det. Ja, äntligen har jag fått berätta det för dig. Det blir som så här, cirkeln sluts. Ja, precis, exakt. Så att det här är ett ögonblick som det kommer jag att bära med. Hasse och Louise spelade flera låtar tillsammans den kvällen. Båda tycktes vilja stanna kvar. Men vi ska vidare och besöka den allra sista personen. Han heter Alex och har en väldigt positiv inställning till livet. Hur mår du idag? Ja, jag mår ju bra liksom. Och skönt väder. Det är inte jätte egentligen. Nej, det är inte. Men liksom, har man en positiv inställning så finns det möjligheter. Ja, men vi ska då laga rätt som du inte ätit på 38 år. Ja. Det är så mycket känslor inblandade också. Min farmor, hon hade lite problem med hälsan, men hon lagade mat, va? Och nu kommer du liksom få smaka hennes mat här för första gången på nästan 40 år. Ja, man blir nästan lite knäsvag alltså. Ja. Nu står vi här under Kungsbron i centrala Stockholm. Varför möts vi här? Jo, men det är för att det här har ju varit mitt hem i ungefär ett halvår. Det är lite lågt så man får passa sig när man kommer upp här. Ja. Det har man slagit i huvudet många gånger i den där balken. Så. Men det kan inte vara så skönt att sova här uppe ändå.
Alltså, om du ska sälja in det här, den här bostadsplatsen. Ja, spartansk levande. billig elräkning. Alltså det finns många fördelar, va? Och det jag skulle vilja förstå är liksom hur du hamnade i den här situationen. Då måste vi ut och åka lite grann. Var ska vi åka någonstans? Ja, det blir Märsta då. Det var alltså här i Märsta du bodde i 25 år. När man går in här där du har liksom tillbringat så stor del av ditt liv, vad tänker du, vad känner du? Det finns lite dystra känslor, alltså. Det gör det för att det har hänt mycket tråkiga saker här. Liksom. Ett kapitel som inte blev så bra. Det var mer att jag skulle hyra ett motellrum då, där utanför Enköping. Men jag blev av med sjukskrivning och allt möjligt, så liksom, ja, det blev inte så lång session där. Så sista gången du gick ut genom dörren, det var då du blev hemlös, kan man säga? Sluten på en epok som Svensson. Om ungefär 2 timmar har vi vår stora middag som vi har förberett. Men jag tänker vi kan ändå en liten aptitretare. Ja, men absolut. Har du inte dödat någon? Ja. Mm. 9 poäng av 10, alltså. Lätt. Nu njuter du. Jag ser på det. Ja. Men jag tänker så här, om vi tar det från början. Du är från Bollnäs. Vad är det finaste minnena från din barndom? Det var fint och härligt. Man kunde göra mycket hyss där uppe. Liksom. Det fanns inte mycket polis. De trimmade mopeder och köra motorcykel lite olagligt och sådana här saker. Och sen flyttar du då till Stockholm? Ja, sen får jag mitt lastbilschaufförskort och jag trivs bra som fan. Alltså. Det är utvecklande. För när du är lastbilschaufför så lever du fortfarande liksom det vanliga svenssonlivet. Du har en fru, du har ett barn, nyfött barn. Ja. Men där händer det någonting. Vid 2012 så började jag med svåra smärtor i kroppen. Då kom jag till en smärtklinik och då säger de till mig, det är ganska starka såna här narkotiska preparat i varje fall. Jag trappar ju upp de här ganska hög dos. Jag vet ju ingenting om dosering och sånt där. Jag är lastbilschaufför, jag är inte läkare liksom. Och sen ska den helt plötsligt sättas ner. Då börjar jag köpa dem svart. Det blir otroligt dyrt alltså. Du har liksom bara en mening med livet och det blir av med smärtan. Jag gör en kalkyl, jag läser på om heroin i 2 månader för någon har sagt att det är bra med smärtor. Och där börjar den perioden. Då, liksom, då hinner man inte höra av sig till sina anhöriga eller någonting. Liksom. Allt går ut på att jaga pengar till det där. Mm. Så att det liksom, där försakar jag min dotter liksom, och så också. Så att, om du hade fått 10 000 kronor, liksom, vad hade du gjort med dem? Jag skulle inte ta dem till mig själv. Liksom, och så. Alltså, jag skulle vilja träffa min dotter och kanske göra en minisemester med henne. Liksom. Jag skulle vilja köpa något fint till min mamma också. Hon är ju underbar. Alltså. Kanske en resecheckar eller liksom. Du vill liksom inte ha pengarna själv, du vill bara ge dem till andra. Det hade jag ju väldigt gärna hjälpt dig med. Skulle man liksom bjuda din mamma och din dotter då, som du inte får träffa på ett tag nu, en resa eller någonting? Det skulle kännas jättebra, faktiskt. Och hon är ju mitt allt, liksom. Det kan man inte komma ifrån. Mm. Det är klart din dotter ska ha det här. Ja, snart ska vi åka och lämna Alex gåva. Men först så ska vi återskapa en maträtt som han brukade äta under barndomen hos hans numera bortgångna farmor. Ja, hej Tia. Hej Alex. Nostalgi är en av mina favoritkryddor. Kan du inte berätta vad betyder den här rätten för dig? Jag var hos min farmor och farfar liksom 38 år sedan. Åt jag den här senast då. Hon lagade nog den här rätten flera gånger i månaden faktiskt. Gädda i ugnsplåt och sen kokt potatis, vanlig hederkokt potatis. Sen är det riven pepparos och skirat smör, men sen ingen press. Tror du att jag kommer klara att återskapa det här? Jag tror det. Ja, nu börjar jag bli nervös. Va? Känner du dig liksom emotionellt redo för att återuppväcka det här minnet? Ja, men det gör jag. Men det känns lite overkligt ändå. Tänk om man skulle kunna få gå tillbaka till den. Liksom så här, barndomens lukter när man springer där. Humlorna som flyger där. Alltså jag vill smaka lite först så här för att komma ihåg det, va? Oj, nu börjar jag minnas tack vare smaken. Alltså hon kunde ju det här med smaksättning, farmor alltså. Mm. Hon kanske lyssnar nu, vad vill du säga till henne då? Det är ju tack farmor, liksom, men det räcker ju inte. Liksom. Alltså, jag sa ju inte de här sakerna. Jag borde sagt det liksom. Fan, jag älskar kärring liksom. Sådär. Mm.
Alltså, det är liksom... Förlåt, alltså... Det är ingen fara. Jag tänkte på farmor och min dotter samtidigt. Liksom. Att hon säger så här att... Jag vet att jag kämpar. Tror din farmor är väldigt stolt av det? Tack. Det är hon också. Det är ingen fara ändå för att hon finns ju där liksom. Mm. Och jag lever. Mm. Det är inte alls som är det. Mm. Så det är fan. Ja. Åh, tack så mycket farmor, tack så mycket till kocken, tack så mycket till dig. Det här ska jag definitivt äta oftare alltså. Jag tror att det kommer att gå bra för min hälsa. Mm. Nu är det dags att åka till Västerås snart. Ja, det var inte igår heller liksom. Så att, ja, det är mycket som återupplevs liksom. Ja. Kom nu, nu drar vi. Här är ju din gåva till din mamma och din dotter. Som du ska ge till din mamma. Jajamensan. Nej, är du galen? Shit, jag måste dra alltså. Wow. Renar om galenskapen. Jag menar, gud vad häftigt det kommer bli. Alltså hon kommer bli så glad. Vet du, man skulle vilja att det egentligen fanns 100 steg till va? För att få gå och suga på det. Och för, visst bor hon där din mamma? Där kommer hon. Hej! Hej! Hej, vad har du hittat på? Vet du, mamma, du har hjälpt mig så mycket med allt möjligt. Och jag har ju varit med här och fått äta god mat och så i tv. Och det här ska jag få betalt för. Det är bara det att jag vill faktiskt... Jag behövde ingenting för du går ingen nöd på mig. Så här är till dig och Felicia när ni ska ut och resa. Nej. Kolla, det är lite som postkodmiljonären. Vad ska du ge mig? Behöver inte du de pengarna? Jag ska inte ut och resa någonstans. Det är ju till mina två favorittjejer. Tack, jag vet inte vad jag ska säga.